Måste ha på mig. Fan, inte stå i vägen nu. Kroppslag, Lukas. Kolla kroppslagen, dirty boxing. Vad är det här skiten med att du ständigt ska hjälpa ålänningarna? Ja, du hjälper ständigt dem. Framförallt mot Mackan. Han får aldrig någon hjälp. Mackan tar i loss. Ja. Uppercuts, Lukas. Jobba där. Dirty clinch. Kropp, huvud. Jobba hela tiden. Trycka mot buren. Låt han jobba. Men nu Mackan. Ha inte sån respekt, Mackan. Kliv in nu. Släng över, så ja. Ha inte sån respekt, Mackan. Det är bara en liten snorunge. Bra, Mackan. Språla. Bra, Mackan. Kom igen. Sparka benet, Fortsätt driv. Sparka benet, Mackan. Sparka.